Har du suttit här någon gång förut? Nej, inte just här. Det har jag inte gjort. Inte här framme, men jag har varit här. Absolut. Inte så ofta. Det jag framförallt tänker att jag har varit här, det är när jag jobbade i brandförsvaret. Och var här på så här orienteringar där vi skulle lära oss hur vi skulle släcka det här huset om det skulle börja brinna. Och det var det, en av de största skräcken man hade som räddningsledare var att få larm om att det skulle brinna i domkyrkan. Det ville ingen vara med om. Vi har bjudit in dig hit ikväll och jag tänker att du ska få berätta om varför är du säkerhetschef och vad är det som har lett dig fram till det här uppdraget som du har? Ja, det är nog en lika blandning av värderingsstyrt val och slumpen som det tror jag ofta är när det handlar om livet. Och värderingar för mig är, det är väldigt viktigt att arbeta med att göra livet bättre för andra människor. Att de som är drabbade, de som är utsatta, de som är otrygga på olika sätt. Det har jag alltid hittat en mening i att arbeta med och försöka göra det bättre. Och jag tror att det har att göra med min uppfostrande bakgrund. Jag är uppvuxen i en kristen familj, även om jag inte själv går i kyrkan så ofta nu. Men det har la en djup grund för mig just i värderingarna som jag har med mig. Men sen var det slumpen som gjorde att jag gjorde vapenfri tjänst som flygplatsbrandman. Jag hade valet mellan att göra det eller att vara på förskola, och flygplatsbrandman lät lite roligare och lite för en 22-årig kille då tuffare. Och det blev en stor upplevelse för mig och ett sånt där som ändrade riktningen i livet. Så jag sökte in och kom in på brandingenjörsutbildningen efter det. Och sen har jag fortsatt med arbete inom räddningstjänst och sen in till säkerhetsområdet. Så i ditt jobb så hanterar du olika former av kriser, katastrofer. Och det kan vi ju alla ha liksom en egen erfarenhet av också, privat, hur det är att hamna i kris. Kan du säga någonting om vad som händer med oss människor när vi hamnar i kris? Det är ju såklart väldigt individuellt. Men en del saker kan man ändå säga att det finns många myter om vad som händer i ett samhälle och med människorna i samhället när vi hamnar i en krissituation. En är ju den att vi blir alla egoister och ska roffa åt oss och bara tänka på sig själv. Och verkligheten och forskningen visar att det egentligen är tvärtom. Kriser har en tendens att ta fram det bästa i människan. Man blir mer hjälpsam, tar hand om sin nästa och delar med sig och försöker hjälpa till. Och det tycker jag vi ser. Vi har sett under den här pandemin till exempel väldigt många exempel på det. Grupper som försöker hjälpa till och handla åt äldre som inte hade kunnat ta sig ut annars. Frivilliga organisationer som får många som söker sig dit just när det är kris. Så att det tror jag är ett ganska starkt mänskligt drag. Att vilja hjälpa till när det är svårt. Men varför uppstår sådana här myter då om att vi kanske blir egoister? En del av det handlar om att det är en, som sagt, det är en förväntan och det finns en rapportering i media som gärna vill bekräfta det. Det är en större nyhet om det till exempel efter jordbävningen i Haiti, att så var det mycket skriverier om att det var plundring som pågick. Det var en nyhet som väckte intresse och lockade till läsning. Medan allt det liksom hjälparbete och det osjälviska, det får inte samma utrymme med det. Så att det är en del i det hela, att vi får ta del av de fall, för det förekommer naturligtvis. Det ska inte sägas att det aldrig händer, men inte alls i den utsträckningen som man kan tro om man bara läser rapportering i media. Tänker vi lite sämre när vi hamnar i kriser?
Ja, kanske. Och det är väl lite naturligt att om du hamnar i en situation som är okänd och kanske upplevs farlig och skrämmande, att du försöker hitta enkla förklaringar och enkla vägar ut. Hjärnan söker de här snabba resultaten, snabba besluten, istället för att orka processa och tänka ett varv till. Stämmer verkligen det här? Är det här den här informationen som jag får, är det här verkligen en trovärdig källa till exempel? Det är ju oerhört lätt idag att få ta del av information som vi vet egentligen är felaktig, och så är det lätt att dela den vidare också. Om vi bara stannar upp och tänker ett varv till så skulle vi klara det mycket bättre, tror jag. Är vi lite för snabba? Ja, det tror jag. Absolut, när det gäller att ta del av och läsa och förfasas över information som vi överöses med idag. Då tror jag vi är väldigt snabba med att tolka in och försöka se det värsta i det, istället för att faktiskt fundera på, men vad är det här? Stämmer verkligen det? Är det här rimligt? Och det är väl så tyvärr hjärnan fungerar. Den lockas av de här snabba tillfredsställelserna också. Att man vet ju till exempel att det som retar upp oss, det skapar mycket större engagemang än det som gör oss glada. Så det är lätt att få liksom någon att sprida vidare information som förargar. Då kommer sånt att styra. Har vi alltid varit så? Oj. Jag tror att väldigt mycket av hur vi beter oss, och det här finns ju mycket forskning på också, mycket av det kommer ju av liksom vår bakgrund, vår historiska bakgrund och hur vi har levt i våra tidigare samhällen. Och det är kanske inte anpassat efter dagens samhälle. Jag menar, i backa några hundra år i bondesamhället, där du kanske lärde känna 50-100 människor under din livstid och kanske aldrig var längre hemifrån än ett par mil, jämfört med idag, så är det är klart att vi kan ha svårt att hantera dagens informationsflöde om vi har den hjärnan med oss, så att säga, från förr. Ja, nu har vi levt i en pandemi ett par år. Mm. Stor kris för samhället och för oss som individer också. Och vad tror du nästa kris kommer att vara som vi människor får stå inför tillsammans, om man tänker så här när vi har det i Uppsala? Mm. Det där är ju... Det är en svår fråga på ett sätt, för att det här ska man då se in i framtiden, och det är ju inte det lättaste. Jag brukar berätta om Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, som är den nationella myndighet som samordnar vårt arbete med kriser och olyckor i landet. De tog 2012, för 10 år sedan, tog de fram en lista över 27 tänkbara kriser eller katastrofer som skulle kunna drabba Sverige. Och de skulle kunna hända i Uppsala såklart också. Men den här listan då, som innehöll allting från cyberattacker till rymdskrot, till solstormar, till pandemier fanns med mera. Så var det som hände strax efter det var ju den stora skogsbranden i Västmanland 2014, som var första tillfället Sverige begärde hjälp från annat land för att komma och släcka bränder i Sverige och så vidare. Det var en verklig kris, även om det kanske inte var en katastrof i hela samhället, så var det definitivt det där, och en svår prövning för stora delar av krishanteringssystemet. Och den fanns inte med på listan. Alltså en skogsbrand var inte med bland de här 27 som skulle kunna drabba landet. Och när det där väl hade hänt, då tänkte man efteråt att vad som kommer nästa gång, det är i alla fall inte en skogsbrand. Utan nästa gång kan det vara något helt annat, försöker man säga. Så vi ska inte ta den här skogsbranden som
som inteckning för hur vi ska jobba med kriser. För det här var en nästa gång är det något annat. 2018 hade vi 3 stora skogsbränder samtidigt i Sverige. Så det här visar bara hur svårt det är att titta in i framtiden. Just sådana saker, bränder, översvämningar, det kan vi vara ganska säkra på att det kommer att hända. Det kommer att hända i Uppsala. Vi jobbar nu med att titta på Fyrisån och hur man ska kunna minska riskerna för översvämningar här på grund av den. Vi tittar på skyfall. Gävle drabbas ju av stort skyfall förra året och vi håller redan på med att se hur vi kan minska riskerna för något liknande här. Men de sakerna kommer att hända. De är lätt att säga att det är någonting sånt kommer i någon skala. Det svåra är att veta de här som är väldigt svåra att förutsäga konsekvenserna av. Men jag kan tänka, vi har sett kommuner i Sverige som drabbas av ett cyberangrepp som har låst hela, i Kalix kommun, låste alla deras IT-system. Det kan också hända. Hur sårbara är vi som människor och som samhälle? Vi bygger ju in nya sårbarheter hela tiden. Vi är ganska duktiga på att liksom varje sak vi skapar som underlättar vår vardag. För 100 år sedan var ju elförsörjningen helt ny. Som har underlättat enormt mycket, men som också gör att vi är väldigt beroende av den. Internet är ju helt beroende av det idag. Så om internetkommunikation och telefonkommunikation faller ut, ja, då är vi extremt sårbara idag. Men det var vi inte för 100 år sedan. Sverige drabbades faktiskt av en så kallad isstorm i början på 1900-talet. Det här är ett väderfenomen som händer då och då i nordliga, inte ofta, men det kan liksom skapa en isbark som lägger sig över allting och knäcker elledningar, träd, hus, allting. Det skapade, när det hände sist i Sverige så var det alltså tidigt 1900-tal, vilket gjorde att folk tände upp sin vedspis och levde på som vanligt. Konsekvenserna blev ganska små. Skulle precis samma scenario, det här man tittar på, skulle man lägga ut precis samma scenario idag så skulle det få enorma konsekvenser. Det skulle slå ut oss. Det skulle skapa väldigt stora svårigheter för elförsörjning och telekommunikation och så vidare. Och värme, hantering av värme liksom i våra hus. Så att det skulle få väldigt stora konsekvenser. Kanada hade en sån här för 20 år sedan, tror jag, på 90-talet, så fick väldigt stora konsekvenser där. Och du som människa som lever med kris i ditt arbete, är det jobbigt att ha krisen som arbetsfält? Kan du känna dig maktlös? Det är klart att det kan kännas ibland att det finns sammanhang som är svåra att påverka helt. Men maktlös, det ska man nog akta sig för att känna sig. I alla fall i det här jobbet. Och jag tänker alltid att det finns alltid någonting vi kan göra. Jag brukar säga att jag är liksom både optimist och pessimist. Mitt jobb är att vara pessimist. Det är att kunna se risker och tänka, vad är det som kan hända? Vad är det värsta som kan hända just nu? Och på min arbetsplats så går jag under namnet dysterkvisten. Den som säger liksom att, men hur kan det här bli? Och det här kan bli dåligt. Men samtidigt så måste jag vara optimist för att tänka att, ja, det kan hända dåliga saker, men vi kan förbereda oss. Vi kan förutse mycket av riskerna. Vi kan se till att vi har saker hemma på hyllan, att vi har en förmåga att hantera kriser och så vidare. Så att jag tror ju på människans förmåga att arbeta med de här riskerna. Annars skulle det vara svårt att stå ut, tror jag. Är det en drivkraft? Ja, och jag tycker att jag ser så många kvitton på att som sagt, människor i kris så tar man
kommer det bästa fram i människor, och det finns en enorm styrka i mänskligheten i att hantera. Jag har ju varit med om jordbävningsinsatser i drabbade länder, i Nepal och Algeriet till exempel, och det finns en väldigt inneboende kraft i alla samhällen och hela mänskligheten, tror jag, att vilja, återigen, vilja hjälpas åt och försöka göra saker bättre när det händer. Vi brukar ge våra gäster bibelord för att vi ska träffa dem. Och vi har ju valt ut ett bibelord till dig inför den här kvällen. Och det blev ett bibelord från Gamla Testamentet, från Jeremias 4 kapitel 20 versen. Och det är ett kraftfullt sådant. Katastrof på katastrof. Hela landet blir härjat. Plötsligt är mina hus raserade. Tälten förintade på ett ögonblick. Det är starkt skrivet. Och man förstår att människor har haft svårt. Och känt en väldigt stor hopplöshet. Att allt runt omkring var på väg att falla. Så då skulle jag fråga dig om du själv har känt så här någon gång, att liksom hela tillvaron faller, att allt ställs på ända. När jag fick det där bibelordet, min första reflektion, eller kände det här var ju beskrivning av en jordbävning till exempel, om man bara tar det väldigt konkret, när husen rasar och tälten försvinner och men det kan ju vara många andra situationer där ens tillvaro, så att säga, förändras i grunden. Yrkesmässigt kan jag säga, det liknar väl kanske mest den situation jag kom in i början på 2016. Då jobbade jag som biträdande brandchef här i Uppsala på brandförsvaret. Men hösten 2015 så minns jag kom det väldigt mycket flyktingar till Sverige från andra länder. De kom till kommunerna efter ett tag, och det var inte helt enkelt att hantera. Det var boende, det var skolplatser, det var mycket stöd som skulle samordnas på olika sätt, och vi inrättade i Uppsala kommun en tillfällig enhet för flyktingsamordning, och jag fick bli chef för den enheten. Så jag lånades ut från brandförsvaret under ett år. Och där var ju en situation när väldigt mycket fick liksom prövas, och det var väldigt oklart hur ska vi hantera en sån här situation. Ingen hade ställt, det fanns inget facit liksom. Det var ingen jättepåverkan på samhället egentligen, men det gungade till ändå i tillvaron. Så det var ju ett tillfälle. Sen på det personliga planet tror jag vi säkert många har upplevt liksom situationer där man känner att mattan liksom rycks undan under en. Och det, för egen del så fick min fru ett cancerbesked för 17 år sedan snart. Och överlevde och kom igenom det och mår bra idag. Men att stå där med en tvååring i handen och vara osäker på vår gemensamma framtid, det var ju en personlig väldigt utmaning. Och fruktansvärt jobbigt. Ja, det var ju en bild ifrån arbetslivet och en bild ifrån det privata. Så här. Vart har du hämtat din styrka ifrån när det har varit så här? Det har varit lite olika. Och jag har reflekterat mycket under den här pandemin. Har ju varit en period när det varit väldigt utdraget i tid. Alltså de kriser och katastrofer jag varit med och hanterat tidigare i yrkeslivet har varit relativt korta. Alltså när jag var räddningsledare i brandförsvaret så åkte man ut, man släckte en brand och så åkte man hem igen. Det var ju som mest höll man kanske på i några dagar, eller de här skogsbränderna har hållit på ett par veckor, men det är ändå liksom ändliga skeenden. Här under pandemin så har det ju gått
dels har det gått fram och tillbaka. Så vi har trott att vi var klara igenom det, och så har det kommit tillbaka och så har det kommit tillbaka igen. Och när det kom tillbaka nu den fjärde gången, då var vi ganska trötta. Det märktes i hela kommunen. Jag har suttit i den krishanteringsstab som har jobbat med det här i 2 år nu. Jag har behövt vara ensam. Det har varit ett sätt för mig att gå ut själv i skogen väldigt mycket. Jag har gått väldigt mycket under den här pandemin. Och naturen är väl ett ställe där jag hämtar kraft generellt. Liksom att få vara ute i frisk luft och natur och fiska eller bara gå. Liksom. Men just under pandemin blev det väldigt mycket. Jag har gått mycket. Så det har varit väldigt skönt sätt att slappna av. Mm. Ja, men du har sagt att just det här får med tid för dig själv, liksom, ja. Att vara ensam. Men kan du se också att människor kan hantera oron tillsammans på något sätt? Absolut. Och det tror jag är en väldigt viktig sak under kriser generellt. Och det är också en av de svåra just under pandemin, för att normalt vill vi gärna ty oss till andra. Men just nu var det ju andra som var problemet. Det vill säga, vi skulle inte träffa andra. Så det har ju varit en prövning i sig att kunna hålla kontakten. Och där vi ändå jämfört med hur några decennier tidigare, hur lätt vi ändå har haft att göra det idag. Vi har kunnat haft våra videosamtal, vi har kunnat vinka till varandra genom skärmen och ändå ha lite kontakt den vägen. Den möjligheten fanns ju inte bara för 10-15 år sedan på samma sätt. Så i kriser så vill människor gärna söka hjälp hos andra, i min erfarenhet. Och det är också ett av de viktigaste råden, om man ska säga, till vad man ska göra för att förbereda sig. Så brukar jag säga att se till att känna dina grannar, se till att ha ett socialt nätverk. Några som du kan prata med och några som du kan hjälpa eller som kan hjälpa dig. Så att du inte tror att du ska klara allting själv. Lär känna dina grannar. Mm. Är det något annat som man ska tänka på så här? Vad kan hjälpa oss att kanske förbereda oss och hjälpa oss till att ta rätt beslut? Ja, att ta rätt beslut är ju, just under kriser och katastrofer så är det ju, att ta rätt beslut är ju det svåraste. För vi vet ju inte vad som är rätt beslut förrän efteråt. Och som beslutsfattare i kris brukar vi prata om att vi måste vara beredda att ta beslut utan att ha den grund vi normalt skulle vilja ha. Och att ha en känsla ändå för vad är rimligt och rätt. Jag brukar tänka på en intervju jag hörde med, nu ska jag se om jag kommer ihåg det rätt, men hon är väl amiral, gissar jag. Jag är dålig på militära titlar, men vi har en kvinnlig amiral som är chef för flottan. Hon var med i en så här söndagsintervju, tror jag, i P1 eller någonting, och fick berätta om sig själv och sitt liv. Och hon hade en liten ledstjärna. Och det var magen, spegeln och löpsedeln. Det ska kännas bra i magen. Jag ska kunna se mig själv i spegeln efteråt. Och jag ska kunna läsa dem i tidningen dagen efter. Och det där har jag tänkt på en ganska bra sammanfattning just för att kunna, i alla fall för mig i min roll, att ta rätt beslut. Sen är det kanske inte alla som hamnar i löpsedeln eller tidningen dagen efter, men ändå att tänka lite olika perspektiv. Är det här ett beslut, det handlar egentligen om sina värderingar. Är det här ett beslut som jag kan stå för och som är rätt för mig just nu? Du började det här samtalet med att prata om värderingarna som du var med dig hemifrån också. Mm. Någonting som du har liksom återkommit till. Ja, men det är viktiga uppdrag. Ja, jag är nog ganska värderingsstyrd och tycker det är viktigt att jobba med saker som känns viktiga. Ja, har
för att klara en kris? Jag tror... Ensamt eller enskilt? Ja, alltså samhället består ju av individer. Och vi blir ju mindre sårbara som grupp och som samhälle ju mindre sårbara individerna är. Jag tror att vi är betydligt mindre sårbara. Vi är mer medvetna idag om risken att vi drabbas av kriser och katastrofer. Jag tycker myndigheterna arbetar med. Vi har alla fått en broschyr i brevlådan för ett par år sedan om kriget eller krisen kommer. Med en hel del handfasta råd om hur vi ska bete oss. Det arbetas med de här frågorna på ett helt annat sätt i Sverige. Så att, samtidigt har pandemin visat återigen hur sårbara vi är också. Att vi, en av de första som kom till mig och berättade att vi kommer att få problem med det här viruset från Kina. Det var inte vår vård- och omsorgschef eller den delen, utan det var vår upphandlingschef som säger att det börjar bli svårt att köpa gummihandskar. Eller nitrilhandskar, sådana man använder i vården, liksom i vår äldreomsorg väldigt mycket. Man har stängt fabrikerna i Kina, man skeppar inte ut längre. Och all produktion av de här handskarna, det är typ 3 fabriker någonstans i Kina där alla gummihandskar i världen görs, mer eller mindre. Så när de fick problem med pandemin så stängdes fabrikerna och produktionen och hamnarna, så kom inga gummihandskar. Och det var ju inte den enda varan vi fick brist på. Liksom. Men att det visar hur sårbart och känsligt samhället är igen. Men vi lär oss varje gång. Och den här krisen lyfter fram det vi kallar försörjningsberedskap på ett nytt sätt. Vi har vant oss vid att världen sitter ihop och vi kan försörjas med liksom få det som behövs med ett klick bort och det är en snabb transport. Det tror jag vi kommer att tänka om nu och förbereda oss för något annat. Tänker du att det är något speciellt som du har lärt dig på de här senaste åren? Det är en väldig ödmjukhet inför hela situationen, att det som skiljer det här från allt annat jag har varit med och hanterat som i min yrkesroll är ju att den här händelsen drabbade ju oss alla. Så att när vi, det var inte som att när jag kunde inte åka hem från jobbet och stänga av och säga nu det där är kvar på jobbet, utan då var det ju kvar i mitt hem och i min omgivning och min gamla mamma som behövde någon som handlade åt henne och allting. Så att det var en väldigt annorlunda och påfrestande tid på det sättet. Det har varit det för väldigt många, tror jag. Så att, en stor ödmjukhet inför det.